5 4 3 2 1 kör. 40 vänster 4 plus 100 vänster 3 minus 200 vänster 4 minus halvlång över krön 50 höger 5 60 vänster 3 plus halvlång till höger 3 lång 80 höger 6 över krön 40 höger 3 minus 50 vänster 4 nyper 2 plus och öppnar förbi lada vänster 4 nyper 2 och öppnar förbi lada 150 höger 5 minus krön 120 höger 4 minus halvlång över krön förbi vägskäl 100 vänster 3 minus 30 höger 4 ner 100 höger 5 minus 150 vänster 6 40 höger 5 minus 30 vänster 2 plus 40 vänster 5 30 höger 5 minus till krön och så 20 höger 3 halvlång vänster 5 plus över krön 60 varning sen vänster 2 plus i vägskäl höger 5 minus 30 höger 5 minus över krön ner 80 varning krön höger 2 minus i vägskäl sträck ytom vänster 5 minus 100 krön, vänster 3 minus halvlång 40 krön, höger 3 öppnar och nyper 3 minus 40 höger 3 öppnar nyper 3 minus 40 vänster 4 200 höger 5 minus 100 mål 100, litet krön, vänster 4. 150, stopp. Fy fan vad diket sög ner. Ja.